året är 1984. Olof Palme lever. Blåvitt är världens bästa fotbollslag. Vi har fortfarande inte fått vår första idiotkanal på TV. Och hela världen tror fortfarande att George Michael är straight. Och det var nu hon byggdes, Atlantic Concert. Men vi ska spola fram lite grann i tiden, till 2013 när jag gjorde min första praktik. Då hade hon hunnit bli världens äldsta seglande fartyg. Och man kan ju förstås fråga sig hur hon överhuvudtaget kunde flyta. This one, we're operating all winds. We have a number one, number two, number three, number four winds. Men det är inte så himla konstigt egentligen. Det där snacket om att nya kvastar sopar bättre, det är ju bara bullshit. Frågan är vem som håller i skaftet. Man navigerade med papperssjökort. Och man hade flaggor av äkta tyg. På min resa följde det med några svetsare för att lappa ihop fartyget så att de skulle klara resan över Atlanten. Vi ska kolla lite grann på insidan också. Så här ser en pelargon ut. Om man inte tuktade den på 30 år. Och det var så här George Orwell tänkte sig framtiden. Det är förresten han som har inrett fartyget. Vi tar en titt i byssan med. Friend, this is your place to live. We are your friend, you know. Don't be shy to us. Not okay. He is alien there. All right, nice camera. Som ni ser jobbade alltså tre personer här inne. För på 10-talet lagade man all mat för hand. Sen är det bara en sista sak som jag vill visa. Fartyget var vid det här laget nästan 30 år och det satte sina spår. Plötsligt fick jag se några sjömän kolla i en aptitretare, precis så som de såg ut 1984. Och för er som inte har fattat vad det är de håller i så kan jag säga att det var väl ungefär en slags motsvarighet till det här. Om det är någon av er som tycker att jag ser ung och vacker ut på de här bilderna så är ni helt rätt ute, för vid det här laget så är jag bara 46 år och jag har bara 82 klasskamrater.